offensiv zon då. Skottförsök, det är Hetta istället som har med sig Fredrik Johansson. Hetta för Holmberg och 1-0 Västerås. Arik 20 sekunder. Det är lag som förlorar på ordinarie tiden, men 23 sekunder kvar. Västerås gör det här bra. Jättebra gjort. Oj, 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 det är inte klokt. Det är Johan Sköld som får göra målet. Det är ju inte klokt. Det är ju 16 sekunder kvar av matchen. Vilket snöpligt. Och det är bra bökat av Västerås, det måste jag säga. Nu åker man och byter. Och jag trodde inte att man skulle... Ja, det är snyggt. Och det är Pontus Holmberg som vi har målet. Det har varit stökigt i Mariestad. De åkte och bytte. De trodde att de skulle gå loss med pucken. Men så var det inte. Vi kan kolla ända härifrån, skulle vi säga. Så det är bra. Verkligen stressa långt upp och Lehmann kan ta puck. Ja, Pontus Holmberg, det är riktigt snyggt. Elegant spelat. Återigen en sån där nästan lite typiskt Västeråsmål. Det är Lehmann som ju är passningskungen. Håller pucken här. Lägger, vänta. Det är precis rätt. Vänta. Ja, det är snyggt. Pontus Holmberg, kanske matchens lirare, vad vet jag. Det här är ju lite, det är ju en slarvig passning. Pontus ser det och går helt ensam. Ja, det är snyggt. Ja, lite slarvigt av Svanberg. Och nu, ja, det är lite slarvigt. Västerås öppnar bra, det är väldigt bra gjort igen. Ja, det är jättesnyggt. Det är... Ja, snyggt av Jimmy Jansson. Vilket... Eller väldigt, väldigt snyggt. Det är själv vi ska se. Ja, det är snyggt. Riktigt fint gjort det här. Så har man tre mot tre upp i anfall och nu är det tre mot två lite grann, men jättesnyggt.